Vi börjar att prata lite grann om Ramsvikslandet som är ett fantastiskt område norr om Smögen. Det är alltså sån här bohuslänsk granit då, som är lite gulrödaktig och slipade hällar då, som har blivit slipade av inlandsisarna som har kommit och gått här. Och svarvat ur jättegrytor och sån här hällkar som vi ser på den här bilden då. Och det här, varje sånt här hällkar, det blir fyllt av vatten, av regnvatten. Och det blir som en spegel, så att det är fantastisk miljö att bygga bilder med. Man bygger upp med förgrunder med de här vattenfyllda hällkaren som i sin tur då speglar omgivningsförhållanden, alltså ljus och väder och så vidare, som i den här bilden. Och tänker då på kompositionen, hur ni fyller ut förgrunden med de här geometriska formerna. Det handlar väldigt mycket om vidvinkel i de här miljöerna. Och jag vet att många har ju en förkärlek för att jobba med 7200 zoomar. Och det är vansinnigt mycket lättare att plåta bilder med tele, för att med tele så återger du ett ganska tvådimensionellt landskap, medan med vidvinkel så får du jobba med alla tre dimensionerna. Positionen är otroligt viktig, att du ställer det rätt till att börja med för att kunna få en bra komposition. Så att här kommer jag finnas med och guida och få dig att försöka bli medveten och tänka på och skaffa en strategi för att göra bilder. När jag kommer till en plats så här så sätter jag igång saftblandaren i skallen och så börjar jag leta förgrunder och tänka geometri. Och sen får bakgrunden bli där det blir, mer eller mindre. Här har jag några exempel på hur man kan göra såna här bildlösningar med de här hällkaren och involvera himlen och atmosfären runt omkring. Och det här är väldigt mycket vidvinkelbilder då, som sagt. Och här ser ni exempel på hur man kan använda då linjer och geometriska figurer för att fylla ut ytan i själva bildytan då. Hur man positionerar himlar och hur man positionerar starka signaler inom bildytan så att de inte hamnar en allt för dominerande ljus eller mörk fläck längst ut i kanten som drar till sig för mycket uppmärksamhet. Då blir ju bilden halt. Det är väldigt viktigt. Här har vi en gammal vän. Jag har alltså det här hällkaren, de här två har jag plåtat första gången tror jag på 80-talet till och med, innan jag började jobba med foto på heltid. Och de ser ut som något glasögonpar, någon Ray-Ban-reklam. Jag plåtar, jag vet inte hur många varianter på den här. Och de blir, alltså bilderna blir ju olika beroende på vad man har för omgivningsförhållanden, vad man har för ljus och väder. Och jag vill nog påstå att där på Ramsvikslandet kan man jobba i alla möjliga väder. Det behöver inte vara sol, eller faktiskt föredrar om det inte är stark sol, för det är väldigt svårt att göra bilder. Men det kan gärna vara världens gråväder, som här är ju totalt gråväder, men det är stilla och rofyllt. Och så låter man de här hällkaren fungera som speglar. Då blir det ändå väldigt spännande bilder med mjuk kontrast som är här när det är gråväder. Zoomar in på hällkar och jobbar utan horisont och jobbar bara med det här abstrakta. Det tycker jag är väldigt spännande. Och det vill jag verkligen uppmuntra er till. Att inte bara gapa över det stora och storslagna, utan sätt fart på radarn i skallen och så börja leta de här små underverken. Det är nästan mer belönande faktiskt. Ja, det är väl det jag säger. Ja, sen har vi ju naturligtvis havet och brytningspunkten. Alltså interaktioner mellan hav och land som är väldigt spännande. Och här kan vi ju jobba kanske mer med tele då, och zooma in på något objekt som den här stenen som står rätt upp i vågskvalpet där. Och så har jag tagit en bild på lite längre exponeringstid här, 6 sekunder i solnedgången. Vi ser lite rodnad på klipporna.
också lära er hur ni jobbar med skärpedjup, vilket är väldigt viktigt. Jag är av den meningen att bilder ska vara skarpa från början till slut. Det är min stil då. Men det är ju en fri värld. Man jobbar precis som man vill. Men jag brukar försöka eftersträva det. Och då är skärpedjupet väldigt viktigt. Också rörelsen i vattnet. Det är inte per automatik bara att sätta på ett jättetätt gråfilter och sen blir allting som ett bonat golv. Utan jag tycker att det är intressant när man får textur i vattnet. När man ser att det är en rörelse som har fortplantats genom vattnet. Och man ser en textur i det här skummande vattnet. Samtidigt så får inte så där fryst heller, utan det har rört sig lite grann på en halv sekund här då. Och lite, här är lite mer mystiskt då. Här zoomar in bara på ett blänk. Så att jag vill uppmuntra till poesi också, till de här lågmälda bilderna, inte bara de här storburna. Ja, det är väl det jag vill säga om Ramsvikslandet. Ska vi ha några frågor om det, eller hur var det, Hans? Eller ska vi ska ha lite frågor. Ah? Ja, vad sa du? Absolut, ska vi ha lite frågor. Ja, då kan vi köra. Det har kommit en här. Vilken vidvinkel är lämplig på Ramsvikslandet? Ja, alltså, om jag får vurma för någonting så är det ju en vidvinkelzoom. Gärna supervidvinkelzoom, typ 15-30. Jag har själv en Tamron 15-30 som är fantastisk. Där har man ju allt man behöver. Eller det finns ju Nikon 14-24 och det finns väl Canon 16, vad är det då? 16-35 tror jag. Mm. Det finns allt möjligt, men gärna någonting åt det hållet alltså. Så att man har hela registret från supervidvinkel till lite mindre vidvinkel. Men man kan göra bilder verkligen alltså med, till och med 15 och 14-15 mm och sen kanske de flesta runt 20 då. Men där i kring alltså. Mm. Vilka övriga objektiv ska man ha med sig? Ja, det är ju den där frågan jämt. Man ska ju, det är ju, här är ju inte något Indiana Jones äventyr så att du måste knalla jättelångt, utan här är det bara att ta grej, packa ner i fotoryggsäcken, en vidvinkel zoom eller vidvinkel fast eller vad man har, och kanske en normal, och sen kan du väl ha ett kort tele också. Eller en 70-200 zoom liksom, så att det är inte att vi ska lämna allting hemma, men ni behöver ju inte släpa med ett 600 tele till exempel. Det vore ju overkill. Ja. Utan ta med tre gluggar. Alltså en vidvinkelzoom, vidvinkelalternativ, normal och en telezoom. Då har ni allt ni behöver. Mm. Ja, för det är inga långa avstånd som du sa. Nej, nej, nej. Det är ju... Vi kör med bilar rätt nära. Ja, 500 meter från bilen liksom. Mm. Så även om man har grejer så kan man lämna dem i bilen och gå tillbaka om det skulle... Ja, men... Men det finns ingen anledning att lämna i bilen, utan man, här plockar man med sig alltihopa bara i fotoryggsäcken liksom. Och stativ naturligtvis. Trebent. Ja, ja, det är en fördel. Mm. En annan fråga som kom här var när vi pratade om stativ. Alltid på stativ. Ja. Eller plåtar du ibland utan stativ? Ja, alltså när jag flygfotograferar så använder jag ju inte stativ av förklarad anledning. Men i princip alltså när jag jobbar med sådana här motiv så är det alltid stativ. Sen kan man ju, det finns förhållanden man, till exempel om man är på Svalbard och åker båt. Då står man ju vid relingen och pratar man utan stativ och allting ligger långt bort också mer eller mindre. Så att man behöver inte ha skärpedjupet och liksom små bländaröppningar, utan då kan man ju ta sig friheten och ta på frihand och med snabba tider så att det inte blir oskarpt. Men generellt allt jag tar är med stativ. Använder du filter? Väldigt sällan. Alltså enda anledningen att använda filter, det är om man vill förlänga exponeringstiden tycker jag. Och där tycker jag liksom tre steg räcker ofta för att få tillräcklig lång exponeringstid så att det blir lite rörelse och skärpa. Jag är inte så mycket för de här 10-stegs filtren där allting blir bara utsmetat och vatten blir som rök. Mm.
Men jag använder aldrig poolfilter till exempel. Jag använder heller aldrig avtonade filter av den anledningen att de blöder ju ner i skog och i berg och sånt, och mörkar ner sånt som man inte vill ha mörkt. Har man en tuff motljussituation så är det bara att göra en extra minusexponering för den här ljusa himlen, och sen blandar man ihop det där kirurgiskt i Photoshop utan några skarvar och det blir perfekt. Och då ser det naturligt ut dessutom. Det gör jag aldrig med de här avtonade gråfilterna. Det ser man ju direkt att man har använt det. Kom ytterligare en fråga. Vilket beskärningsförhållande gillar du mest? Ja, jag gillar ju 3-4 på liggande bilder och 4-5 på stående. Okay. Jag beskär ju alla mina småbild nästan till 4-3. När jag plåtar med Nikon så är det ju 24-36, alltså 3-2 förhållande. Men de skär jag i princip alltid till 4-3, för jag tycker det är snyggare. Och när jag plåtar med Hasselblad så får jag ju 4-3 från början. Mm. Stående bilder vill jag inte ha sådär jätteavlånga, för småbilder och 2-3 förhållanden stående, det är väldigt smalt. Då är det mycket snyggare med 4-5 i stående. Mm. Det är min subjektiva uppfattning. Ja, självklart. Du pratar lite om olika kameror. Vad har du för kameror? Jag har Nikon 850 och 800i, och sen har jag jag har en del Tamron objektiv. Jag har 15-30, jag har 35-14 som är världens skarpaste 35. Helt jävla sjukt bra objektiv. Jag är på trilla och pill när jag provar den första gången. Sen har jag en Tamron 90 makro och en Tamron 70-200 zoom. Sen har jag i princip alla objektiv från Zeiss, i och med att jag är ambassadör för Zeiss. Så jag har alla objektiv i princip från 15 upp till 135. Mm. Inklusive alla Otus-objektiv då. Ja. Och de är ju fantastiska, men de är ju också väldigt dyra då. Men det drabbar ju ingen fattig, eller hur? Nej, precis. Som fotograf är man ju jävligt rik. En fråga som jag hade, det, på bilderna ser det väldigt mörka himlar, väldigt många är väldigt häftiga i dåligt väder och så vidare. Brukar du efterbearbeta bilderna någonting, lägga på lite extra mörker på himlarna, eller är det som de är tagna? Hur jobbar du med efterbearbetning? Alltså, jag jobbar ju väldigt naturtroget. Jag tar inte ut svängarna jättemycket inte, utan det är snarare så att jag lättar upp förgrunder än att jag mörkar ner himlar. Om vi går tillbaka här på till exempel den där. Det här tror inte är något speciellt konstigt, utan det var ju ett otroligt oväder som nalkade sig här, kom inflygande, och jag insåg så att här gäller det att skyndas, för om 5 minuter så kommer jag ju bli dyngsur. Jag tog den här bilden, sen sprang jag upp till bilen. Ja, att, det var ju världens oväder som kom här. Så det här är egentligen möjligt att jag har liksom lättat förgrunden för att få den lite ljusare, mer briljant. Mm. Här är inget speciellt heller, utan det är nog... Jag är lite emot att kitcha till grejer och göra för dramatiskt. Alltså, jag är ganska konservativ. Det är lite efterbelysning och upplättning ungefär jag håller på med. Och kanske mörka ner lite grann ut i hörnen ibland. Jag brukar lägga på lite vignettering ibland för att få blicken att sugas in i centrum i bilderna. Men det är inget sådär avancerat HDR och sånt där. Jag gillar inte det. Okej, jag tror det var de frågorna som var här nu. Ska vi gå vidare? Ja, då tar vi Söderåsen då. Som faktiskt är helt underbart. Alltså vi är ju dåliga på att skryta om oss själva i Sverige. Vi har ju jantelagen, men här vill jag påstå att det är en plats som håller världsklass. Jag tycker att det vara där i slutet av oktober när bokskogen byter färg. Och jobba med framförallt de nära landskapen med det här kaoset som är inne i bokskogarna. Men också översikten i ravinerna här från Kopparhatten då. Det är ju
det är fantastiskt. Alltså det, man dreglar ju när man går omkring här. Och alltså varenda gång jag har varit där så har jag har jobbat så hårt från morgon till kväll, från soluppgång till solnedgång. Så jag fullkomligen skriker mig själv till sömn, så jag var så slut och sprungit upp och ner här och plåtat. Så det här är liksom, det är så mycket motiv så att man smäller av alltså. Och det här uppe från kanten då, det är ju en 3 kilometer lång ravin i själva Skäralid. Sen har vi närliggande Klöva Hallar som är lite mindre men också lika fantastisk då. Så att vi kommer vara på de här olika ställena och vara uppe på morgon. Har vi tur så vi går ju upp med tuppen där då. Har vi tur så har vi dimma på morgon. Det brukar ofta vara på hösten. Och då är det halleluja alltså. Dimman är fotografens bästa vän. För det skapar extra mystik i bilderna. Och det suddar ut bakgrunden och gör de bilderna mjukare och mindre detaljrika. Men mera poetiska. Och här har jag en hel del dimbilder som jag har tagit under mina det gånger jag har varit där nere då. Har man tur så stannar dimmorna hela dagarna. Det gäller liksom mata gudar, offra till gudarna innan. Men som ni ser, det är mycket, alltså här var det en väg då, men annars är det ju väldigt mycket sån här kaos, alltså otroligt komplexa miljöer där det är mycket att hålla reda på. Och det är egentligen det som också är utmaning. Det är både väldigt svårt men otroligt belönande och utmanande. Så att, det är liksom, jag brukar säga, när man ska in i en skog så här, så försök att bli en indian och tänk att du är ute och jagar med kamera. Nu jagar du motiv och vinklar medan kanske indianen har jagat något villebråd. Va? Men du måste bli ett med naturen här. Alltså stänga ner stressgraden, utan är man bara i rätt mod så kommer motiven till en bara ett efter ett om man bara har sinnena öppna. Och man går där och bara analyserar omgivningar och rätt vad det är så ser man något, stannar man, tar en bild, så går man vidare. Ibland är det, alltså precis i soluppgången så kan det vara bra och strategiskt att hitta ett ställe då där man står och väntar på att solen går över ravinkanten och första strålarna lyser upp då de här boklöven då i motljus som det här fallet då. Då blir det ju en färgexplosion för motstående sida av ravinen ligger ju i skugga och blir alldeles blå va. Så då blir det ju väldiga komplementfärger. Det går ju fort som sagt och där soluppgång då går det väldigt fort och då gäller det att vara strategisk. Så då måste man nästan ha hittat ett ställe då innan. Och jag vet många sådana här bra ställen som jag kan ta er till där vi står och väntar på just det här då. Men annars så är det att jaga de här kaoslandskapen. Nu skrattar ni säkert och tycker vad är det för jäkla rammer. Men sånt här tycker jag är vansinnigt kul. Att hitta någon slags myrornas krig och sen försöka sortera det här med, inom 4 hörn. Och det blir otroligt komplext och som ett slags virvar då. Men det, jag älskar ju såna här miljöer. Och jag vill liksom försöka introducera er till den här villervallan också. Inte bara gapa över det där omedelbart vackra va. Det är inte något måste att allting ska vara vackert. Det kan vara komplext också. Det kan vara väl så intressant. Kanske ändå mer intressant om det är komplext än att det bara är vackert. Ja, och sen just det där. Ha fart på saftblandaren i skallen. Inte bara titta efter det storslagna. Utan rätt vad det är så har man någonting spännande runt fötterna. Och det gäller att stanna upp och jobba metodiskt. För att även om det här är bara några löv på backen så det är mycket jobb bakom den här bilden. Den här är gjort med sån här focus stacking. Alltså jag har fokuserat på, jag tror det var 8 olika punkter. Från nerifrån upp och sen har jag lagt ihop de här bilderna med ett program då som heter Helicon Focus. Så hela bilden blir knivskarp från början till slut.
Och det är häftigt att jobba då med små oansenliga saker och jobba med perfektion, och så blir det någonting som är så vansinnigt skarpt som man smäller av. Det här kan man titta på med förstoringsglas från en decimeter och det är bara halleluja skarpt överallt. Och såna här bilder vill jag verkligen uppmuntra er till. Och det är egentligen den här typen av bilder också som jag kommer prata väldigt mycket om i den här digitala fotokursen som vi har på i början av maj. Det här lilla landskapet. För det är ingenting man ska ta lätt på, även om det landskapet är litet, utan här krävs det verkligen teknisk perfektion och poetiskt bildtänkande för att det ska bli någonting bra utav det hela. Ja, då kan vi ta lite frågor på det då. Det ska vi absolut göra. Det har inte kommit några frågor, det har varit väldigt uttömmande här. Jag har fått en fråga här. Hur konsekvent är det när det gäller skärpedjupet? Försöker du skärpa inte A till E på alla bilder? Ja, det kan man säga. Hur skärpedjupet inbilderna är lite undring. Ja, men det blir ju ingen mer skärpa i bakgrunden. Alltså det är ju inte att jag gör avkall på skärpan på en sån, utan den diffuseras ju automatiskt i och med att det dimmar, va? Mm. Den löser ju upp bakgrunden. Men i princip då, alltså i sådana bilder så kanske jag inte behöver köra focus stacking, för det blir en overkill. Det finns ingenting att fokusera på när det är bara dimma, va? Men i princip allting jag gör är med 100% djupskärpa då. Mm. Kör du focus stacking även på det stora landskapet? Ja, absolut. Gör du, ja. Ja. Men jag kan visa några exempel här när vi går in på det digitala, när man går in i makrovärld, då är det inte fråga om skärpedjup för mig, utan då vill man ju ha släpp, då vill man att det ska bli drömlikt. Så att om jag svarar på den frågan, undantaget är när man plåtar i makromiljö, då vill man ju ha det mjukt, va? Då vill man inte ha den där knivskarpa skärpan. Nej. Är det bästa tiden, det är där när vi är där i slutet av oktober, eller? Ja, är det olika tider på året som är olika när det gäller sydosen? Ja, alltså bästa timing är sista veckan i oktober. Mm. Sen har det en tendens att blåsa av. Om det kom första höststormen, och den brukar komma runt 1 november, då åker det av allting. Mm. Så att är man där liksom sista veckan där, säg från den 20 oktober till 1 november, så har man väldigt fina höstfärger. Ja, jag kan bara bekräfta att så är fallet. Det är fantastiskt där nere. Då fick jag en fråga, en kommentar från en här. Nackdelen är att det är många som är där under hösten. Ja. Mycket folk. Ja. Men det är inte så mycket folk i Klövahallar till exempel. Nej. Och sen gäller det att vara uppe tidigt. Ja. I soluppgång och solnedgång. Men mitt på dagarna så brukar det vara mycket folk där på Men det är liksom... Det är bara att gilla läget. Det är ju inte att det är folk i bilderna väldigt ofta. För då kanske man tänker fel om det är folk i bilderna. För att om ni tar de här bildexemplen jag hade, om jag går tillbaka här nu då. Här skulle ju knappt vara besvär. Inte där heller. Alltså, här skulle det aldrig vara något problem med folk i bilderna. Här skulle det möjligtvis kunna vara någon med någon rosa jacka eller något sånt där. Men då får man ju vänta tills de har gått förbi då. Vägen, ja... Det finns för stunder. Man får väl vänta emellan, men i flesta fall så går det ju bra, va? Jag vet inte. Det är mera problem med folk om det är helt öppna landskap. Säger som typ fjällmiljö eller kustmiljö där det är helt öppet, om det skulle vara väldigt mycket folk. Då blir de i vägen för det. Men i skogen så har jag aldrig upplevt något större problem. Problemet kan ligga på en helt annan plan, att det kan vara svårt att hitta en parkering eller sånt där. Men när man väl är ute i skogen där, så det har jag aldrig upplevt något större problem, även om det är folk. Nej, och det är väl framförallt mitt på dem, de kommer väldigt mycket turister som kommer. Ja. Det gäller bara att hålla sig borta från lite.
Ja. Det var väl då om vi har fått några allmänna frågor som jag tänkte vi tar på slutet sedan. Som inte rör just det här, utan jag noterar dem för er som har frågat, så noterar jag de sakerna och så tar vi det på slutet. Mm. Vi går vidare. Ja, då pratar vi om Skånes klipper då. Många som inte har pejl på Skåne så tänker vi Skåne som någonting väldigt platt, va? Men det är klart det är platt på vissa ställen, men det är otroligt kuperat också. Och Skåne har nästan Sveriges häftigaste kust, alltså när det gäller dramatiska kust. Just där Hallandsåsen går ner i havet vid Hovshallar och längre ner vid Kullen, Kullaberg. Det är otroligt häftigt. Det är ju lite grann som lite Kalifornien i miniatyr, va? Med taggiga klipper och interaktioner med havet runt omkring. Väldigt spännande. Och det är ju inte för inte som Ingmar Bergman använde Hovshallar i den här scenen där Max von Sydow spelar schack med döden i Sjunde inseglet från 57, den filmen, svartvita filmen kanske. Det här står det en tjomme på en sten där borta. Det var ingen, han bara rätt vad jag stod där och jobbade med bild och sa, rätt vad jag står en människa på en sten där, och så gick han bort där, stack han därifrån. Jag vet inte vem det var, men det var ju kul att han stod där i alla fall. Så det kan det bli. Ibland är det bra att ha folk. Det fina med kust, även om det är folk emellanåt, så går man ner till vattenlinjen, till kustlinjen, och plåtar ut mot havet. Då har man sällan folk i bilderna, även om det är folk längs med. Och plåtar man utåt så blir man ju kvitt dem, så att säga. Det här är några bilder som jag tog 2012. Det var väldigt sådär ostadigt väder. Det var i maj 2012. Och det kom ena ovädret efter andra och passerade ut över havet. Jag hade tur faktiskt. Jag stod precis så att jag klarade mig när de här passerade. Det här är Hovshallar då. Och här är Kullen. Det här är taget något år senare. Och här kom ju också ett sånt där enormt oväder. Och jag började tänka, vad fasen händer med mig om några minuter? Så här fick jag ju återigen springa upp till bilen innan jag blev liksom överröst med världens värsta regnskur. Så jag hann i princip bara ta den här rutan snabbt komponerat och sen springa till bilen för att ta skydd. Då. Man är ju utsatt här nere, så att det gäller ju liksom att ha kanske regnkläder och sånt om man ska vara där. Så man får tänka på det, att man är... Men det är samtidigt inte jättelångt till bilen heller. Så att, ja, sen, det här är Kullen också. Precis vid solnedgången. Det är alltså solljuset som lyser på sista strålarna som lyser då på klipporna här och färgar dem lite extra röda. Då. Och sen handlar det om när man står på ett ställe. Här har jag alltså letat noga och fått den här förgrunden som du ser väldigt nära med de här stenarna. Och fyller ut bilden och blir som en slags nästan en triangel här i förgrunden. Och man, den vänstra hörnet går noga ut i liksom en linje ut, en diagonal ut i vänstra hörnet. Det är väldigt mycket så jag tänker när jag bygger bilder, så att det är inget slarv här. Jag är jättenoga med hur jag sätter upp kameran. Och sen väntar jag bara till jag körde en väldans massa exponeringar här. Och det här var den som blev finaste, snyggaste vågen. Här fotograferar på en halv sekund då. Som jag tycker är snyggaste exponeringstid på havsvågor. Där de blir lite suddiga, de uttrycker lite rörelse och skärpa. Men det är fortfarande textur i vågorna. Vi ser som någon slags fibrer i det här, i den här rörelseoskärpan. Det här är ju upp till tyck och smak. Många slänger på då ett tätt filter. Då blir det ett gråfilter. Då blir havet som ett bonat golv bara. Då blir det ingen rörelse. Vissa gillar det. Det blir lite surrealistiskt. Då, men jag tycker att det är lite kitsch personligen. Men en fri värld. Och vill ni göra det så är ni välkomna. Det är ingen fara. Ja, återigen det här vid Hovshallar där jag hade det där
speciella ljuset där ovädren passerar förbi utanför. Och jag tror det föll lite regndroppar. Jag tror det är lite duggregn som har fallit på de här stenarna framför mig. Och här ser ni att det har droppat lite grann. Men det var inget jättejobbigt regnväder. Men det, just när man har ostadigt, det är liksom... Det finns inget bättre förhållande för speciella bilder, för dramatiska bilder, än att ha ostadigt väder. För då kommer ljuset, kommer och går. Och då är man där på plats, då kan man få de här bilderna med häftigt ljus. Alltså där naturen visar sin fulla kraft. Här var det alltså, jag tror nästan aldrig jag fotograferat i så vackert ljus som just den här gången. För att det var en moln ovanför mig, men det var en liten spalt bort i horisonten där solen, ett diffuserat solljus som lyste upp då förgrunden med de här stenarna. Så det syns ju, ser ju nästan ut som jag hållit på med någon specialjobb i Photoshop, men det har jag inte gjort. Det var det här, jag var alltså blessed, som det är på engelska, vad säger man på svenska, jag var jag fick ett fantastiskt ljus i den här tillfället. Här är det samma tillfälle då. Och återigen, det här är taget med 15 mm, en size fast 15 mm supervidvinkel. Och går man nära så här, så får man, och så har man ganska trånga miljöer, så blir aldrig något glappt. Alltså, många tycker att det är för mycket vidvinkel, men i det här fallet så är det exakt vad man behöver för att få med tillräckligt mycket utav förgrunden och få volymen med himlen ovanför. En tajtare vidvinkel hade inte gett den här härliga närvaron utav vädret. Så att, ja, men återigen då, positionering jätteviktigt. Om ni tittar till vänster så har ni en massa korta diagonaler som går ut i hörnet. Likaså kan man se till höger. Noga uppställd kamera och sen bara jobba på. Och här är fokus stackat också. Alltså en fokusering, det räckte med två i och med att det har så bra skärpedjup på 15 mm. Så att jag har fokuserat en gång på de här stenarna i förgrunden, så en gång på bakgrunden, och sen använt det här programmet Helicon Focus för att blanda ihop dem så att hela bilden är knivskarp. Ja, och här då kan man ju också inte bara gapa över det stora, utan också se de här små sakerna som händer i vattenbrynet. Då. Här är det vågor som sköljer in och ut. Då. Återigen halv sekund exponering för att uttrycka lite rörelseskärpa, men inte mer än så. Det här var i solnedgången, så att det är varmt ljus som smeker de här klipporna. Då. Det är taget med normal objektiv. Det ser ut som att det är tele, men det är faktiskt normal bara. Ja, det var vad jag hade om den då. Yep, och det var inga dåliga bilder. Jättefina. Tack. Frågan som har kommit här är, är förgrundskompositionen viktigare än själva motivet? Ja, det är ju det är. Alltså, det är förgrunden. Det är det som skapar mesta karaktären. Alltså, det är där du visar dig själv, din tolkning. Alltså bakgrunden ser ju nästan likadan ut hela tiden. Det är bara små variationer. Men du kan ju få helt olika bilder beroende på vilken förgrund du väljer. Mm. Och det är där du liksom profilerar dig, skulle jag säga. Det är där du sätter ner foten. Och förgrunden blir ju liksom entrén till bilden. Och det är den som skapar den tredimensionella känslan. Och skärpedjupet då. Att du jobbar med det här så att liksom, det smäller bara till. Det är knivskarpt i förgrunden och så hela faderuttan bortåt också. Det blir häftigt alltså på det här viset. Är det någonting på de här kurserna du kunde hjälpa till lite med fokusstacking och det här? Om ja, naturligtvis. Det är det jag gör. Så att, ja. Det kommer jag prata mycket om på den här digitalkursen. Fokusstacking, exponerings...
Alltså blandning av exponering för att komma till reda rätt med om det är hård kontrast och så vidare. Stitching också om man vill få större bilder. Mm. Att slå ihop flera bilder till en, alltså för att till exempel skapa panoramer och så vidare. Så att det är sådana grejer jag går in på digitalkursen. Mm. Och så får ni uppgift då att göra sådana här grejer själv. Man kan göra den här fokusstackingen. Jag tror man kan till och med göra den i Lightroom. Jag har inte Lightroom, jag jobbar inte med det. Men man kan definitivt göra i Photoshop. Och sen det här programmet som jag har, Helicon Focus, det är enklare där och blir ofta bättre. Men det går att göra, det går också att göra manuellt i många fall. Mm. Jag ska visa på de där olika varianterna då. Ja. Vad är skillnaden mellan, vad skulle du säga att den stora skillnaden mellan Hovshalla och Kullen? Tycker du det finns någon skillnad eller är det? Ja, det är lättare att ta sig runt i Hovshalla. Det är lite mindre. Det är lite mindre format på allting, men det är lättare att ta sig fram och gå i landskapet, medan Kullen är brutalt. Liksom. Det är inte lika lätt att förflytta sig, utan man får hålla tungan rätt i mun där när man går verkligen. Men Hovshallar är ju mer, det är en hel del kullersten, eller vad säger man, klappersten eller såna här runda stenar och lite stiga och så vidare. Ja, det är lättare. Det är liksom mera en strand. Medan Kullen är... Det går man liksom ner på ett ställe, går upp på samma, så går man ner på ett annat ställe. Det går inte att gå hur som helst mellan. Nej. Samtidigt så är det... Motiven är otroliga där nere. Ja, de kompletterar ju varandra de där ställena. Ja. Så att, man kör. Jag har fått en fråga här. Gör du aldrig något i svartvitt? Jo, absolut. Ja. Det är bara att problemet man ska leva på den här fotografin så är det minimal marknad för svartvita bilder tyvärr. Men jag kan säga om jag kunde leva på svartvitt så skulle jag nästan bara jobba svartvitt. För jag tycker att det är fantastiskt intressant och man har mycket större friheter där än i färg. För att så fort man jobbar i färg och inte färgerna blir riktigt... Med verkligheten överensstämmande ser det konstigt ut. Medan svartvitt kan man tillåta sig att dra på rejält med kontrast. Eller, ja, man kan göra mycket mera grejer. För att den svartvita bilden i sig är ju en enda manipulation. Alltså den manipulation av verkligheten. Och då finns det liksom inga gränser. Alltså inte på samma vis. Medan färgbilden har man ju alltid referenser. Man vet vad himlen har för färger. Och man vet vad... Vad grönskan har för färg och så vidare. Så det... Ja, mer frihet till svartvitt. Men tyvärr svårt att leva på. Ja, det är inte lätt att leva på bilder nu mera. Nej. Vilka bilder det än är med tanke på iStock foto och allting och sånt där. Men det tar vi en annan gång. Vi går vidare. Du har ytterligare någonting att visa, Hans. Ja, jag tänkte prata om det här lilla landskapet då. Och det är ju en digital kurs då, där vi börjar på lördagen den 8 maj klockan 10. Och då kör jag ett seminarium på några timmar då, där jag dels visar bilder för att inspirera, men också gå igenom rent tekniskt hur man löser de här bilduppgifterna, både i fält när man tar bilderna och efteråt när man tar reda på dem för att det ska bli så bra som möjligt. Och det är inte någonting att ta lätt på, som sagt. De här nära landskapen, de måste göras med perfektion för att kommunicera. För att de är inte tillräckligt storslagna och sådär, så att man är lättbegripliga. Om de är halvhjärtat gjorda så då blir det platt fall. Men gör man dem med perfektion då blir det väldigt imponerande. En sån här ormbunksbild på 1,5 meter storlek, den blir helt brutal. Den blir brutalare än Grand Canyon, alltså man ser den här i stort format. Va? Så att, det är det jag vill inspirera er till. Jag har massor av såna här nära miljöer och kaosmiljöer. Som jag besöker till. Det här är från min vandrings
runda går varje dag i princip runt en sjö här där jag bor som heter Trekanten. Och det är väldigt grönska där med alar som hänger ut och pilar och alar som hänger ut över vattnet. Och här är en sothörna uppe i vänstra hörnet. Och återigen, alltså man gör bilder här med komplexitet och skärpedjup. Så att det blir spännande. Va? Ska se vad jag har något mer exempel då. Jag sa tidigare, dimma är ju fotografens bästa vän. Och kommer man upp i otan så är det ofta dimma. Alltså. Precis, det kan vara före soluppgången och i soluppgången. För det är ofta lite svalare på natten och då blir det gärna dimma, då, morgondimma. Det är olika tider på året naturligtvis. Hösten och sommaren är det ju ofta dimma. Medan kanske mindre på våren och vintern är väl aldrig dimma nästan. Men här är eka då i gryningen, soluppgången. Och här har vi sånt här extremkaos. Det är också från min vandringsrunda när vi sjön Trekanten. Här är avlövat i november. Det här skrattar många och tänker, vad fan håller han på med? Det här är ju bara skit. Men det här vill jag påstå, det här är inte lätt alltså. Sortera ut en sån här röra, men om ni börjar titta lite noga så ser ni att nästan alla linjer leder in mot centrum till exakt mitt i bilden, så strävar nästan allt mot den där punkten. Hörnen är harmoniska och sen blir dimman löser upp bakgrunden. Så sånt här tycker jag är vansinnigt hjärngympa. Jag är vansinnigt roligt att hålla på med. Kanske skulle skura den lite på vänstersidan för att få bort det där. Den där längst upp i vänstra hörnet, den är lite dominerande. Men annars så är jag ganska nöjd med den där. Och sen på våren, innan det blir så mycket löv på träden, så kan man ju jobba med det här kaoset som blir när man tittar uppåt med en vidvinkel på kameran. Lite spöklikt, va? Det blir lite skräckfilm över en sån här. Lite sån här rysare med alla de här linjerna som möts där uppe i himlen. Och sådana här rutor får man ju lätt med kraftiga vidvinklar. Man bara går ut och så letar man. Här kan man med fördel köra med handhållen kamera. Och sen när lövverket kommer, då är det inte lika intressant, för då ser man inte den här grenstrukturen. Det drunknar i det här klorofyllhavet. Men det är väldigt spännande på den avlövande delen av året som att jobba just med träkronor. Också med förgänglighet, att jobba med naturens förgänglighet. Vi är ju förgängliga, vi har ju en beskärd del bara för att leva på den här jorden och sen multnar vi bort också. Och jag tycker det är väldigt spännande att plåta växter i förmultning. Här är ett träd som har ramlat omkull då. Som har dött, men det är ändå en spirande generation av näckrosor där runt omkring som sen också vissnar bort. Så att det här är lite spännande att jobba med rent ska säga, konceptuellt och jobba med förgänglighet. Och återigen noga med komposition här så att ja, allting har sin plats då, det är för spretigt. Vatten är väldigt intressant ämne. Jag tycker det är nog det mest, om jag ska välja ett ämne överhuvudtaget som är otroligt inspirerande, så är det vatten i rörelse. Och jag hade en utställning i Bollnäs för några år sedan, i tid och rum heter den. Det var 50 bilder. Och sen jag hängde de där bilderna så att det var vatten i alla bilderna. Det hade jag inte tänkt på. Jag hade kunnat kalla utställningen för vatten istället. Men jag höll på att grubbla vad jag skulle döpa den, då blev det tid och rum. Men det var bara vatten på allting. Och det är så spännande med det här vattnet som jag kan uttrycka rörelse när allting annat står still i bilden. Mossan och med stenarna står stilla, men vattnet rör sig. Och ibland kan det spegla sin omgivning och liksom få färg. Det är inte bara alltid liksom färglöst och så här. Det kan få färg i och med att det speglar omgivning. Och sen välja rätt slutartid då, så att ni får det uttryck som ni vill. Det är ju sånt som jag kommer prata mycket om på digitalkursen. Just det här med
slutartider. Då. Så att ni är medveten om vad ni får beroende på vad ni väljer för slutartid. Det här är ju en kombination av, det är flera exponeringar också för skärpedjup. Jag tror det är 4 exponeringar här för att klara skärpedjupet då. 4 fokuseringar och sen ihoplagt i Helicon Focus. Ja. Och här har vi en bild där plåtat vattnet så skarpt som möjligt. Det här är Abisko-Jokko, Abisko-älven uppe i Lappland. Här har jag plåtat själva ytan och lagt fokus på ytan och tagit på så snabb tid som möjligt så att det inte rör sig. Bara för att frysa det här så att det blir som glas nästan. Och det är väldigt svårt då. För det är så svårt att fokusera på en sån här yta som ändå rör sig. Så att det här var en hel del trick. Så den här taget på bländare 5-6 med 3 eller 4 exponeringar med olika skärpinställningar från nerifrån till övre kanten då. Och så har jag, de här har jag faktiskt målat ihop manuellt då i 4 lager då. Med suddverktyget i Photoshop. Det är också sånt som jag kommer visa hur man gör det här manuellt. Men för att göra någonting tvärtom genom att här uttrycka alltså inte rörelseskärpa utan här har jag fryst rörelsen för att få det se ut som glasvattnet. Här är faktiskt kullen igen. Här rör sig vattnet bort i bilden. Och när man står och fotograferar vid en strandkant så kommer vattnet från vågorna och sköljer in och sen går de ut till havet igen. Och det är när de går ut i havet, det är då det är bästa tillfället att ta bilden, när vattnet rusar tillbaka. Det blir nästan aldrig bra att plåta vatten på väg in. Utan man väntar till havet, till vattnet börjar sjunka, rulla utåt igen. Och så tar man bilden då. Ja, stenar. Det kan låta egentligen tråkigt, men stenar kan vara jättespännande. Här har vi några stenar vid Upplandskusten efter ett litet regnväder som de är så här blanka och fina som de skulle vara polerade med, ja, polerade och påsukna med någon fernissa. Återigen skärpedjup så att allting är knivskarpt då. Det här är flera fokuseringar också för att få till det. Och här är stenar uppe i Trysunda i Ångermanland, Höga Kusten. Det är små, små landskap. Ibland blir det liksom små underverk här och där. Om man bara har ögonen öppna så hittar man dem där. Och det är så roligt att hitta sitt eget landskap. Det är landskap som ingen annan kommer åka och fotografera. Men de här ikoniska platserna, det är ju 13 på dussinet som åker till de ställen och tar samma bilder. Och det är ju ganska tröttsamt. Medan såna här små landskap, det blir du ju helt ensam med. Det är ju ingen som tar den här bilden. Mer än du själv. Och sen lite grann efter backen. Det är uppe i Abisko och här lite hönsbär där då. Som jag har tyckte var fint. Så jag liksom jobbar med, byggt noga med att liksom få till en komposition på det här. Hörnen snygga och en diagonal och hela faderuttan. Och det här är ett pill att göra, att sitta och placera stativet exakt där det ska vara. Så att kolla upp alla hörn och allt. Sen är det, här tror jag var 10 olika fokuseringar faktiskt. För att få den skarp ända ner från upp. Jättejobbigt att ta reda på. Men det är kul när bilden blir klar och att den blir så här briljant alltså eller skärpa. Svartvitt, frågade någon om tidigare. Här är Hultbräken. De är ju helt gröna och bara grönt. Det blir ganska tråkigt att titta på. Det blir inget spännande alls. Men gör man en sån bild till svartvitt, då blir det fantastiskt fint. Det blir mycket mer spännande som en svartvitt bild än som en monokrom grön. Och här är ju liksom ett myrornas krig egentligen över hela bildytan. Det är, alla ormbunkar skriker ju lika högt ungefär. Men det är en jämn fördelning utav uttryck. Och då blir bilden ändå ganska schysst. Man jobbar på det här viset. Ja, sen ska jag visa de här undantagen från regeln då.
Jag har sagt att allting är dels stativtaget och sen med skärpedjup. Här har jag tagit några bilder ut med sommarstuga efter ett sommarregn med makroobjektiv. Och här är bara handhållet och så gå och titta in i lövverket. Det här är en björk då. Gå och titta in i lövverket och så hittar jag helt plötsligt en vattendroppe som satt där kvar. Och det är taget, tror jag, på helt full öppning. Inget skärpedjup alls, utan bara fokus på den där vattendroppen. Så blir det liksom bara en explosion i ljus och färg. Samma tillfälle då, några regndroppar på en gran efter det sommarregnet då. Och solen håller på att gå ner där i bakgrunden. Och så alla de här vattendropparna som ligger utanför skärpeplanet, ofta de här som ligger framför, det är de som sväller upp och blir till såna här runda. Speciellt när man kör full öppning, då blir de helt runda. Sen bländar man ner lite grann, då får de samma form som bländaren i kameran. Då blir de 5-6 hörningar eller vad det nu är för hur bländaren nu ser ut i kameran. Och sen, här har jag bara stuckit in kameran i några såna här ormbunkar och bara kört med autofokus och den fick bara liksom hugga på en sån här, den fokuserar på en utav de här bladen. Ja, och här liknar det väldigt kort skärpedjup med teleobjektiv på några grässtrån upp i motljus sommarkväll. Så de är liksom undantag från regeln, kan man säga. Men sen tänker jag väl uppmuntra också till lite sån här ska man säga mer subjektiv fotografering då. Jag håller på att tappa ström här. Jag måste se vad jag har för, jag drar ur för någonting. Så att jag, nu ska vi se. Funkar det där eller? Är jag kvar? Fan, jag drog nu fel jävla kontakt. Ursäkta mig. Jag har ingen ström här. Den där. Ursäkta mig. Jag måste. Så. Jag hoppas att ni hör mig fortsatt. Här har jag alltså fotograferat en björkdunge på, det är 15 sekunder exponeringstid, det är med en storformatskamera, varav halva tiden så har jag haft kameran stilla på stativet, så den andra hälften av exponeringstiden så har jag rört på kameran upp och ner, och på så vis så har jag fått en bild som är kombination av rörelseskärpa och skärpa i samma då. Sånt här kan man ju göra, leka, det är väldigt kul att hålla på med. Samtidigt så kanske det lätt blir lekstuga än särskilt seriöst fotografi. Men rätt vad det är så får man till något som blir speciellt. Och jag tycker den här bilden blev rätt okej. Den är gammal, den tog jag 93 den här bilden. Sen här en liknande variant. Här har jag gjort två fokuseringar. En där jag fokuserat på de här rönnbären, och sen har jag en annan där jag har vridit ur fokus fullständigt. Och så att jag har lagt ihop två bilder i Photoshop. En fokuserad och en inte fokuserad, och sen kört med, jag kommer inte ihåg om det är 50% opacitet, alltså genomskinlighet mellan lagren. Så blir det en sån här lite softad variant då, på det viset. Ja, det tror jag var sista bilden. Hör ni mig? Är ni kvar eller? Jajamensan. Jag tappade ström här och så drog jag ur någon kontakt som jag vet inte vad. Ja, vi ser det i alla fall, Hans. Ja, jag har fått en fråga här. Föredrar du stacking framför tilt-shift? Ja, men det är så att jag har bara tilt-shift på Hasselblad, en sån adapter. Jag har ingen sån till Nikon. Jag har faktiskt inte köpt de objektiven. Jag skulle ju i och för sig vilja ha det. Men
Tiltskift hjälper bara dig om du jobbar med tvådimensionella motiv som en yta till exempel. En vattenyta. Det funkar jättebra att lägga ut skärpan efter en vattenyta eller en gräsmatta eller en blomsteräng eller sånt där som ligger tvådimensionellt. Men så fort du har vertikaler att jobba med, om det sticker upp någonting i det här, då går det inte att hitta ett idealiskt skärpeplan, utan då är det enklare med focus stacking. Och det går betydligt fortare att göra en focus stacking grej i alla fall ute i fält, för det är bara att ändra fokusläget snabbt. Och idag med autofokuskamera sätter man bara fingret ner till och så en bit upp och så, upp, så här, 3 gånger, 4 gånger eller vad det behövs. Så tar den bilden blixtsnabbt. Men att hitta det exakta lutningsplanet på de här tilt-objektiven, det är himla svårt. Och det är jätteofta som man tiltar fel och då blir hela bilden sabbad. Men det är klart, det är skönt att få lösa det i en bild om det går. Om det finns möjlighet att ta bilden i en smäll så att säga. Om det är en plan yta. Mm. Det är ju mindre jobb efteråt. Men annars så det är liksom, det är lite fattigmans tiltenskift det där att göra focus stacking. Okay. De är rätt dyra de där, alltså tiltskiftobjektiven, de ligger runt 20 000. Mm. Jag har kommit in några generella frågor här med då, som vi tänkte vi kunde ta på slutet här. Vilka fotografer har inspirerat dig eller inspirerar dig? Ja. Förutom dig själv då naturligtvis. Ja, jag är ofta i spegeln och tittar. Nej, men alltså internationellt, det vill säga i början när jag började fotografera så var det ju, jag var ju väldigt imponerad av amerikaner och sådär, som många andra då. Det var ju David Munch framförallt. Och lite grann svartvitt och naturligtvis Ansel Adams lite grann. Speciellt hans teknik var jag ju imponerad på. Men jag tyckte ofta att hans bilder var lite så här lyxvykort. Det var mycket där med vyer. Och det har aldrig varit liksom någonting som jag var jätteintresserad av, plåta vyer. Liksom stå på en hög punkt och så få med hela skiten med någon vidvinkel och så dramatiska moln. Så där. Men, jag vill inte förringa hans jobb, men han har inte inspirerat mig mer tekniskt i svartvitt än innehållsmässigt. John Sexton, amerikansk landskapsfotograf, svartvitt, mycket mer intressant tycker jag. Han var ju elev till Ansel Adams och har samma briljanta teknik, men han har mer poetisk fotografi då. Det var väl amerikaner. Sen här i Sverige så naturligtvis Tore Hagman, Jan-Peter Lahall, Jan Töve. Vad har vi mer för en? Det finns en uppsjö av duktiga svenskar. Jag vet inte, jag tittar inte så mycket nu numera på vad folk gör. Jag vet inte fan hur det blir. Man är lite för gammal också för att, jag hänger ju inte gärna på en massa nya trender och kanske missar många nya förmågor av den anledningen. Man dränks ju av bilder på Instagram, men det mesta det tycker jag är lite för mycket halleluja över. Det är liksom norrsken och det är soluppgångar och grejer. Mycket färger och dramatik. Det är liksom inte min stil. Och det blir inte jag särskilt imponerad av. Utan jag blir mer imponerad av lågmäld fotografi då. Vad inspirerar dig just nu? Har du några målbilder detta skulle vilja göra? Ja, alltså någonting som jag inte har nämnt är ju att jag har ändrat lite kurs på min fotografi. Från att fotografera bara orörd natur så har jag börjat fotografera mera människans landskap, för det är nästan omöjligt att bortse från människan som är en otroligt skapande och destruktiv kraft på jordens yta. Och det är ju väldigt uppenbart när man flyger någonstans
och tittar ner på moderjord så ser man att människan har ju varit överallt nästan. Var man ens flyger så ser man spår av människan. Och vi har ju gått in i en ny tidsålder som vi kallar antropocen, det är alltså människans tidsålder. Och det där har jag fotograferat spår av människan, speciellt i Spanien, flygbilder över odlingslandskap som har, där man alltså förvandlat det som en gång var, hade biologisk mångfald, har man gjort i monokulturer. Så det blir ganska bizarrt och det är lite domedagsfeeling över det egentligen. Och likaså den här gruvan Rio Tinto har jag fotograferat. Men jag tycker det är något helt bedrövligt hur man har fått lov att förstöra naturen så till den milda grad. Så att man släpper ut avfall i en flod och gör det till världens mest förorenade flod, Rio Tinto. Så det där är lite grann vad jag håller på med nu. Och där har jag en stor inspiratör i Edward Burtinsky, en kanadensisk fotograf. Jag tycker hans bilder är fantastiskt intressanta. Då kan vi fråga här, för det är nämligen, är det någonting du funderar på, någon bok? För det är någon som vill höra något om din nya bok. Ja, den kommer annonseras ut 1 maj. Så kommer vi visa den på sociala medier och på hemsida och så vidare. Och då går det att göra förbeställningar. Sen räknar med att den kommer vara tryckt då, ungefär kanske 1 juli eller något. Är det hemligt vad den handlar om och så vidare? Nej, det handlar om den kommer heta Beyond Landscape. Alltså det handlar om bortom landskapet, alltså lite grann subjektiva bilder som jag har sett väldigt mycket, den här stilen med det är inte himlar utan det är mera abstrakta tolkningar av landskap då. Både i stort och litet, alltså det finns bilder som är alltså ganska närbilder, men det finns också flygbilder över Island, över älvar och sånt som blir abstrakta mönster. Fjällväggar på Lofoten som blir till abstraktioner och så vidare. Men allt är, hela bokens koncept är att det är liksom ganska subjektiva poetiska bilder, om man säger så. Det handlar inte så mycket om platser utan mera sättet att fotografera. Okej, två frågor. Hoppa tillbaka till lite till tekniken här. Det har kommit en fråga här. Hur mycket bländar du ner när du kör på stacking? 11. 11? Generellt sett eller? Vad sa du? Ja, kan man säga. Bländar 11. Det är ett bra recept. Okej. För att då är det fortfarande, alltså det är ju, det är between a rock and a hard place, som man säger. Och man får mer skärpedjup genom att blända ner. Jag kan blända ner till 16 och 22. 22 får du mer skärpedjup men du tappar i skärpa. På grund av att du får en ljusbrytning i bländaren. Diffraktion kallas det därför. Och då sabbar du bilden. För den blir ingen skarp alls på 22. Jämfört med på 11 så är den krispig. 8, ofta presterar ett objektiv. Moderna objektiv presterar egentligen bäst på 5,6 idag. Nästan alla moderna objektiv är skarpast på 5,6. Men det är väldigt kort skärpedjup. Och det är marginal skillnad på bländare 5-6 i skärpa och 11. Men det är mycket mer skärpedjup på 11. Så att då blir 11 en bra kompromiss. Och sen kör man ett antal fokuseringar. Då blir bilden krispig. Alltså. Okej. Sista fråga här. Kommer tillbaka till lite där med helikopter och foto från helikopter. Det är en här som har frågat lite om du kan berätta lite bara kort någonting om Grönlandsresan och om Islandsresan. Ja, det blir... Jag vet, det var inga bilder planerade för det, men bara några korta ord. Vad är highlightsen? Ja, Island kommer ju flyga helikopter, men inte på Grönland. Nej. Nej, men Island kommer ju dels åka runt och besöka ställen som är lite grann off the beaten track. Vi kommer inte åka till de här
stora vattenfallen och slåss med turister i tusental, utan vi kommer att ta oss på sidan om till, det finns hur mycket fina landskap som helst om man bara undviker dem där, för det blir inte kul alltså. Om man åker till Skogafoss och Säljarlandsfoss och det är liksom busslaster med turister, det går inte att vara där, det får man creeps. Men åker man upp ut på de här ställena som vi har varit, så kommer vi vara tämligen ensamma och få jobba i lugn och ro med våra egna landskap. Men vi kommer också göra en helikopterflygning. Beroende på vädret och liksom hur det är, så kommer det ske på olika ställen då. Men planen är att vi ska flyga helikopter över Landmannalögarområdet, Fjatlaback som det heter. Med den fantastiska vulkanbergen och där. Men är det inte bra väder så flyger vi kanske på sydkusten över älvdeltarna där. Det beror på. Det är ett beslut som man får ta när man kommer dit. Ja, det skiftar väldigt, väldigt snabbt. På Grönland så kommer vi bo på ett väldigt bra hotell som heter Arctic. Eller hur? Det var ju Arctic, va? Ja. Det är det finaste hotellet, bästa hotellet på hela Grönland faktiskt, Arctic i Lulisat. Och sen kommer vi vandra till fots till Isfjorden och längs med kustremsan där och fotografera de här enorma isbergen som kommer utvällandes från Isfjorden. Isfjorden själv är 3 mil lång och längst där inne så kalvar alltså inlandsisen ner enorma isberg i den här fjorden. De där driver ut mot havet då. Ofta går de största går på grund precis vid mynningen och ligger där och bromsar och andra isberg från att komma ut. Men rätt vad det är, nästan varje dag så kollapsar något sånt där berg och isberg och så utväller det enorma mängder isberg ut i Diskobukten. Då står man ute på en det finns flera bra ställen att stå på och fotografera de här isbergen och speciellt på kvällen när solen går ner så blir de alldeles rosa. Det är fantastiskt vackert. Vi kommer även att åka båtar. Ja, och sen kommer vi göra en båttur och den är ju fantastisk. Åka bland de här isbergen och när de speglar sig i vattnet på kvällen. Vi gör ju en kvällstur då. Mm. Så att vi kommer att vara ute och fotografera de här isbergen när de är rosa och när de speglar sig i vattnet då på kvällen. Det är ofta bra väder på Grönland. Det är sällan något problem med vädret. Nej, och, det är en spektakulär tur. Ja. Ja, det, och sen någonting som man inte tänker på, men just inuit-samhället är någonting väldigt annorlunda. Det är ett enda kaos egentligen. Folk slänger ju sina sopor på gård. Det är ju en jävla röra på rent ut sagt. Och spännande att fotografera där. Man går till fots och plåtar de här husen då, där man har det gamla slädar och båtmotorer och det är, gud vet, allt kylskåp och allt bråte står på gårdarna där i en enda röra, va. Och hakan åker ju ner liksom. Ja. Jag tycker det är väldigt spännande. Nu har inte jag varit där på 2 år. Och jag längtar faktiskt dit. Jag tycker alltid, jag har varit där 9 gånger. Och jag tycker det är jättespännande att vara just i Lulisat. Det är det jag har varit då. Mm. Jag kommer 2 andra saker. För det första undrar en här. När tror vi att Islandsresan kan genomföras? Då med tanke på corona och så vidare. Och vi hoppas väl fortfarande att det ska vara möjligt i augusti, slutet av augusti när vi kör denna. Men ja, det har ju både lite att göra med hur många som är vaccinerade i Sverige som man vågar ge sig ut. Och ja, sen har det att göra med hur det är att komma in i Island. Ja, det kommer väl bli alltså inom EU sån här vaccineringscertifikat. Ja. Och så, hur det där kommer ske rent praktiskt vet jag inte, men jag tror det finns goda förutsättningar att det kommer ske i augusti. Vi kommer ju
den vuxna befolkningen kommer ju vara vaccinerad då. Det är väl ungdomar som kanske möjligtvis släpar efter då. Men... ja, vi håller ju dagligen koll på det, och säkert som alla ni gör hör det vad som händer. Det skiftar ju väldigt från dag till dag nästan. Men vi håller koll på det, för det gäller både att vi kan åka in i Island, på Island, utan att hamna i någon karantän där och så vidare. Men då även att åka ut från Sverige. Så för er som är bokade på det och för er som funderade på det, så kommer vi att hålla er underrättade. Men vi håller tummarna, både Hans och jag, att vi ska kunna köra denna. Ja, det är ju ingen risk att boka, för att blir det inte av så förlorar ni ju inga pengar. Det är nej, ju inte... nej, absolut inte. Så att, det är väl bättre att boka än att inte boka om ni är sugen på det där. Ja, och jag kan sen är det ju ett pågående vulkanutbrott på Island, på Reykjanes, som är väldigt tillgängligt. Och det är ju inte omöjligt att det kommer hålla på i augusti. Man har ju till och med tror jag att det kommer hålla på i 100 år. Mm. Så att det kan ju vara någonting också som kan locka er. Det är ju jättespännande att få se flytande lava. Ja, för Island är ju ett extremt häftigt fotoresmål. Mm. Det finns hur mycket som helst där. Det är en av mina absoluta favoriter. Ja, jag har ju varit 35 gånger på Island. Ja. Jag har varit flygget över det mesta på Island. Ja. En sista fråga kom det här. Har ni några tankar på resa till Färöarna? Jag kan ju säga det. Vi har redan resor till Färöarna. Fast inte med Hans, utan med en av de andra mycket duktiga landskapsfotografer, Serkan Gynes. Mm. Den går i augusti. Nu har jag inte exakt datum framför mig här. Men den går i augusti. Och tror jag bara finns någon plats kvar där. Men samma sak där. Det gäller att kunna komma in i det. Färöarna tillhör ju Danmark, så det gäller ju att kunna komma in i på Färöarna. Så det var väl ungefär allt. Med detta vill jag tacka dig, Hans, för att du tog dig den här tiden och berätta lite. Jag vill tacka alla er som har lyssnat och hoppas det har varit intressant. Har ni några mer frågor, så är det bara att mejla antingen Hans eller mig. Mejla på info@zoomfotoresor.se. Så kan inte jag svara på det, eller om det är något ni vill ställa fråga till Hans, så vidarebefordrar jag det här mejlet. Som jag sa tidigare, är det så att ni vill åka med någon av de här resorna eller de här kurserna som Hans har pratat om, så går det jättebra att gå in på vår hemsida och boka det, och så får ni en liten bokningsrabatt bara för att ni har lyssnat på det här föredraget. Det kommer mer om det via ett mejl till er förhoppningsvis här i slutet på veckan. I och med det vill jag tacka er för att ni tog er tiden, och hoppas ni får en trevlig kväll. Ha det bra, tack allesammans. Tackar.